allihopa och välkomna till kanalen. Hoppas ni har haft någon som helst glädje på det jag har filmat och lagt upp ifrån Visby de senaste två dagarna. Idag blev det inte så mycket, men i förrgår blev det hela sex små snuttar. Och även SwebTV och många andra har lagt upp, och det finns mycket nu på Facebook och YouTube och SwebTube. Så det är intressant. Och en reflektion då, jag som har då bemannat knapptryckarnas utställning i stort sett hela tiden, det är ju att vårat budskap tas emot jätteväl. Det har varit otroligt positivt från många håll. Och de som har haft lite svårt att ta till sig det här att folket ska få rösta, det är framförallt kommunpolitiker som har kommit fram till oss och resonerat, som sitter i någon kommunalfullmäktige församling i någon av Sveriges kommuner. De menar på att vissa frågor som de får själva är så pass komplext upplagda så att det krävs heltidslön för att sätta sig in i de här. Men det handlar väldigt mycket om sånt här som har att göra med byggnation och lov och byråkrati, vilket man ju kan minska på enligt min mening i det här landet. Sverige har flest lagar och förordningar per capita i världen, och i ett land där det tillämpas en viss form av direktdemokrati, nämligen Schweiz, så har man en tiondel av Sveriges lagar och förordningar att förhålla sig till. Så där kan det ju göras mycket. Men det är upp till folket att bestämma hur, var och när, anser vi. Men budskapet har mottagits väldigt, väldigt väl, och vår utställning är den mest besökta. Det är bara en uppskattning från min sida, men det är ganska troligt när man tittar på anstormningen av människor i ett konstant flöde till oss. Helt fantastiskt, så det har väl varit värt den här investeringen och tiden. Så nu har jag personligen då en hel dag imorgon igen då i Almedalen. Och våra politiker är och talar, men det är ingen som lyssnar på dem. Jag har lagt märke till det. Det var ingen som lyssnade på Magdalena Andersson. Framförallt, de var ju framför den stora scenen och såg henne på riktigt. Men Expressen livesände närheten av Donners plats på stora, stora skärmar. Och när jag gick förbi där, när Magdalena hade pratat i några minuter, så var det inte en enda person av alla hundratals som stannade och lyssnade. Alla gick rakt förbi. Skulle på annan plats. Och ja, det är lite intressant detta som jag fick uppleva här under de här första två dagarna. Så det var som sagt min rapport härifrån på plats i Visby, och för våran del, för folkets röst, så har det här varit hittills helt fantastiskt. Och alla fantastiska knapptryckare som är givet förbi chans frånvaro, som bara högg i, och vi har ordnat det här på ett perfekt sätt. Jag hoppas du tittar på det här, och för du är saknad givetvis, men vi har fixat allt. Så att krya på dig, Uffe, så hörs vi. Ryktet är att vi träffas redan imorgon. Men i så fall, om du kommer över hit, Mr. Bearstrand, så kommer vi att placera dig på en bekväm bilstol och mata dig med mat och dryck. Du ska inte göra en enda grej. Du ska vila upp dig och bli frisk igen. För partiet behöver dig, trots allt. Det var allt jag hade härifrån Visby. Jag sitter på en vindsvåning där det är väldigt, väldigt varmt. Men det svalnar om på nätterna här, tack vare det maritima klimatet på den här ön. Så det har inte varit några problem hittills att få in en god natts sömn. Och det blir säkert så i natt också. Nu är klockan strax efter 21 eller något sånt där. Så att jag har precis ätit lite mat. För det har knappt hunnit smet med all tillströmning av intresserade människor för vårt budskap. Vi delat ut enorma mängder såna här och t-shirts, såna här och annat material. Och det fortsätter imorgon.
Tusen tack för alla som tittar, så hörs vi igen. Jag ska försöka göra en lunchklubb imorgon också med Öystein Rönne. Idag så blev det lite avbrutet på grund av JAS-planen som flög runt och visade upp sig. De låter en del, de där rackarna. Men det blev ett program i alla fall. Hej då!